Jag sitter här med Christian Magdu som ska spela Rodney i föreställningen Tala är silver. Hej Christian, vi har ju precis haft en första genomläsning av manus. Hur kändes det? Det kändes jättekul, jättespännande. Jag har haft tillfälle att läsa manuset för mig själv då, och liksom tänka mig lite grann så här, ja, men hur låter den här karaktären och så vidare. Men nu när man fick verkligen höra de röster som det ska vara, så blev det plötsligt en helt annan dimension. Och det var jättekul. Ja, det är ju en underbar ensemble, verkligen. Fantastisk. Den här Rodney då, vem är det? Han är en yogalärare från New York som är där och söker sig själv, skulle man kunna säga. Utan att avslöja för mycket. Det kan man nog säga. Ja. Även han har lite issues. Definitivt. Det finns väldigt många issues i den här berättelsen, där det säger så. Det är både roligt och tragikomiskt samtidigt. Och det tycker jag känns väldigt roligt att utforska. Det var ju fantastiskt många sökande till det här jobbet, och vi fick se många roliga yogapositioner under provspelandets gång, varav du hade några helt fantastiska. Hur kändes det när du ringde och sa att det var du? Alltså, jag blev jätteglad. Jag tyckte verkligen det här var, hela auditionprocessen var, det brukar vara ganska nervös grej för skådespelare att gå på audition, för man känner att nu ska man prestera, man blir bedömd, man måste vara bra. Men hela grejen kändes väldigt naturlig, och både du och Elisabeth och Hugo var ju helt fantastiska, väldigt generösa och gav bra liksom justeringar, och det kändes verkligen som man lekte fram en scen. Så det var väldigt, väldigt kul. Härligt, det ska vi fortsätta med, kan man säga. Ja, underbart att ha dig här, verkligen. Jättekul att vara här.